Sommar. Skift til sommartøy og sms'er så nek som du vilt. Konstant ut i ett ta du vilt. Alla tøyna. Og ta seg 100 minutter innanlands for bare 125 kroner. Det et garvilt til på. Faktisk det vittlasta og i sommar. For jeg til det. Tjejsikrar og FM sier det og alt kan sitte til det der? Väldigt, otroligt gott. Jag har aldrig sagt att det är först för en egen touchman här. Jag har vunnit såna gånger sedan det blev lagt till tjejer. Halt inte, jag vet inte. Halt sig det. Men sista 2 åren har kapet köra sin här igen för år. Alltså Estrid i Västmyge har lyckats som till köra den fram. Ja. Och det var löjligt att det var 2 sekunder mål ja. Och tar det kvar väl. Tar jag vet inte att det var galet att man börjar vi här men tar var det rätt lätt att av jag tar bara blunda bättre och bättre. Jag hade inte vidare, det är vidare var värre och värre. Jag hade tar blunda bättre och bättre. Och det var en öliga år. Vi var öliga uppsättare. Ta några gånger så där och vi det alla som kan ta till Eika. Och vi skulle bara vinna det och då gjorde vi så. Nu vunnit alla så kan det är det öliga viktigt att vinna alla så kan ta man Lucas som har vunnit FM. Ja, nu är första det så vi blev förmästare oss. Så som alla vant sig vid det, ja. Att nu är det Lucas som tar färja drom. Man är förmästare och nu är en rover efter och alla vill vinna alla så. Det är akkurat som det är nästan som Stäbakavisen i fotboll alls. Det ska bara vinna så. Och hela banan har också chans att vinna näka 8 kanske att det är så tar vilja här alla såna. Det är näck folk och som man säger så tills jag kan stotta vinna då. Så smalt så vet jag så är det stolt så det var det som det attla. Ja akkurat. Och det blev en god över. Tar fyllt väl vi alla döna. Och tar alls kick så i chock. Vi då öla väl alla vägen. Så det var fint var det. Finnas det att lucka vi FM och vi alla så gör nu. Tack för det.